Hej! Idag är det minus 10 grader och jag ska starta upp Zeto för första gången på flera veckor. Får se hur det går. Först får jag trycka in kallstartsknappen. Så där var det gjort. Så den får lite extra bränsle för att starta. Traktorn är en Zeto 7045. Det var inte mycket till batteri i den. Jag får ta och åka och hämta den lilla traktorn för att starta den. Startmotorn tenderar till att låsa sig lite när det är så här kallt, så jag får ta och knacka ett par gånger på den så att den släpper. Så, nu har jag varit och hämtat den lilla traktorn och startat den. Så nu får den lite mer ström. Så gör vi ett nytt startförsök. Och där startar den med en gång. Inga problem alls. Den behövde bara lite ström. Då är det bara att koppla isär grejerna så kan man köra med traktorn igen.